Ja. Destruction pig. Ha ha ha, Seville! Ha ha ha! Ha ha ha! Vem är det som säger ha ha ha? Vem är ha ha? Vem är ha ha? Vem är ha ha ha? Lilla oomkullrunkle. Men nu, oomkullrunkle, det är faktiskt ett ord. Onerskakbar. Usch, jag måste bryta mig av runkar.